på väg till Ullared. Woohoo! Jag har längtat ett helt år. Therese Wickman, känd från Ensam mamma söker, älskar Ullared och är där minst en gång per år. Här är hennes bästa tips som du ska tänka på om du ska besöka varuhuset. Lämna vagnen om du är på barnkläder exempelvis. Lämna den där vid hörn, gå avdelningen och sen gå tillbaka och lägg grejerna i vagnen. För det blir så trångt när alla tar med sig vagnarna. Ska man sova kvar, kom sen eftermiddag och gå in i varuhuset runt 5 ungefär på kvällen. Då är det lugn och ro och så hänger du på låset på morgonen dagen efter. Och sen när busslassen kommer runt 11-12, då är du färdighandlad och kan bara åka därifrån. Och sen märka upp vagnarna. Jag brukar köpa med någon stor remsa i blått eller något och knyta fast på vagnen. Då ser den på långt avstånd. Min moster, hon hade en uppblåst ballong som hängde där. Då såg hon den jättelångt ifrån. Ensamma mamman Therese Wickman säger att hon försöker hålla igen och är inte som andra som kan spendera över 20 000 kronor när de besöker det populära varuhuset. Hennes rekordsumma ligger på 10 500, men det var när hon och barnen skulle flytta till ett annat hus. Leva och Bo har tidigare berättat om att folk brukar stjäla varor från andras kundvagnar. Och det är någonting som Therese Wickman också varit med om. Min mamma upplevde det nu när vi var där sist. Att då var det en som plockade någonting ur hennes vagn. Och sa, men hallå, vad gör du? Den där är ju min. Ja, men det fanns inga fler kvar så jag tänkte ta den här. Så en del är ju riktigt fräcka och bara kan ta åt sig. För vissa produkter tar ju faktiskt slut.